Slutet av 70-talet sjöng de om att sätta på flickorna på en grannkanal. Sen spelade de fram till mitten av 80-talet. 1996 drev Expressens Lasse Lindström kravet att de skulle ut på turné igen. Det blev återtåget och de la Sverige för sina fötter. Årets artister 1996 och det årets låt. Gyllene tider och gå och fiska. Samma sak i